Fast nu är det massa tallar här. Men här var det inte tallar då. Här bodde Jon Eliasson Björn med sin hustru och sina barn. Tänk er, det var kväll. På vintern. Kallt var det nog. Och lille Elias, 3 år. Han var kissanödig. Gå ut och gör bort ditt ärende, sa mor Ingeborg. Han gick ut men kom strax in. Mam, det är svåge som lyser bredda vid broen. Nej, köp inte nå. Ta en lyssticka, alltså vedsticka som var full av kära liksom. Tänd den med öppen spisen. Och så går du ut. Han gjorde så. Han gick ut. Modern höll på att tvätta spädbarnet i en balja. Men så hörde hon ett fruktansvärt skrik utanför. Hon rusade ut. Bara för att se en stor varg fara med hennes lille son i gapet. Hon försökte i snödrivorna rusa fram mot Hagelheta och in i skogen. Hon sprang efter maktlös. Bara för att se att ljuset försvann in i den mörka skogen. Hon stapplade tillbaka till huset bara för att mötas av den hemska tystnaden. Vad hade hänt? Jo, lillebarnet hade drunknat i baljan. Och hon blev förtvivlad. Hennes man och den äldsta flickan Karin som blev min stammoder så småningom. De var nere där i byn vid gårdarna där nere, för där var resten av gårdarna. Den här gården låg enskild. Där ni ser hustaget, där var resten av husen. Oj. Då fadern kom hem blev han ju förtvivlad. De letade, men hittade ingenting. I kyrkböckerna står det också om att när han är född, men inte när han är död. Det fanns inget att begrava. Förmodligen var det så. Men fadern, det stod att Jon Eliasson Björn hade kunnat läsa i bok, vilket var ovanligt på den tiden på 1735. Och han hade blivit huvudsvager. Synes ha lutit i skogen. Han har sprungit må hända för att söka efter sitt försvunna barn. Och det blev aldrig riktigt sig likt något mer. Men året efter fick de en dotter, Sigrid. Hennes liv blev också dramatiskt. På samma ställe här. Där delade hon Per Kristoffersson från Helaberg gifte sig med Karin som blev min stammoder. Sigrid gifte sig med en dräng. Hon fick 2 barn. Så var det när hon var 25 år. Så hade hon gått ut ett ärende. Och barnen var inne, Ingeborg och Erik, de var inomhus, 2 år gamla. De kom tillbaka, var huset övertänt. Något hade ju hänt, kanske en ulltuss hade farit nära brasan och kommit på golvet så det började brinna. Hon rusade in, har synets omfamna barnen, men dukade under av röken tillsammans med sina 2 barn. Ett av barnet har förnummits blöda. Grannarna fick se, de kom dit och försökte släcka. De var inte så skadade, för de hade inte brunnit upp så att säga, utan modern omfamnade dem tydligt, och pojken och flickan. Och där står det faktiskt i kyrkböckerna. Detta hände den
november 1761. Här vilar Sigrid Jonsdotter som levat vackert i sitt unga liv tillsammans med sina barn Ingeborg och Erik. Målaren Alda Boström, som berättar dessa dramatiska händelser från hennes hemby, föddes i slutet av 1930-talet i den lilla byn Risbäck i Anundsjö socken i norra Sverige, nära gränsen till Lappland. Landskapet är präglat av djupa skogar, sjöar och berg och den stora floden Anundsjösjön. Hon var den yngsta av 7 barn i en familj av bönder. Livet var präglat av hårt arbete och den övermäktiga naturen med hårda vintrar och farliga djur. Det gamla preindustriella livet var fortfarande närvarande med allt dess glädje och fasor. Alda tar oss på en resa genom tiden. Från århundraden långt före sin egen födelse till 1960-talet, när, som hon säger, livet förändrades genom den moderna tekniken och det gamla levnadssättet började blekna. Några av de berättelser hon skildrar i ord och bild tillhör den orala traditionen i hennes by. Andra fann hon genom flitig forskning i gamla dokument, tidningar och kökböcker. Vi får ta del i ett Sverige som tillhör det förflutna, men inte allt av sin magi har försvunnit helt. Det här är salen i mina farföräldrars ställe, farfars. Och mina syskon och min far och mor bodde i ett enda rum, salen hos farfar. Och där har jag 6 syskon och så med föräldrarna blir det 8 personer i ett enda rum. Och så kunde hunden vara där också, som de skulle ha för jaktens skull. Han hette Roy, hunden. Det fanns bara det nödvändigaste. Soffor, liggplatser, skåp, en liten kort diskbänk, spis och soffbord och stolar och en orgel, min morfars orgel. På den lärde vi oss att spela, jag och mina syskon. Men jag var ju inte född på den här bilden, eller tavlan. Utan jag föddes ju 12 år efter min syster. Mina föräldrar byggde, de köpte jord och Modonsjö med stödbrytarn och deras handkrafts skull. Så byggde de upp ett ställe med jord och ett torpställe. Och det var ju kök, kammare och sal och så var det 2 rum uppe med 3 skrub. Det var inga stora rum. Men min mor tyckte att hon var en drottning. Hon fick både kök, kammare och sal. Och så där rummen uppe. Första tiden hade hon gått ifrån alla rummen i huset. Njutit av att vara som en drottning.
Ja, det här är en vanlig företeelse i min barndom. När gårdfarihandlaren kom och hälsade på med sina varor som han oftast hade i en kappsäck. Då var man ju alltid intresserad att se vad han hade i den där kappsäcken. Det kunde ju vara underkläder, det kunde vara ofta sådana där småsaker som säkerhetsnålar och ja, allt möjligt smått och gott var det i den där. Det kunde vara skjortor och tyger och allt möjligt. Det var lite spännande, så där stod man ju och tittade på när gårdfarihandlaren kom. Ofta hade han en cykel eller en slags kärra som han cyklade med. Som han hade de där kappsäckarna på. Det var inte, nästan aldrig for han med en bil. Utan då var det med cykel, alltså på vintertid då var det ju spark. Och då oftast låg han på ett ställe i byn. Det kunde vara ofta, tror jag, att en gårdfarihandlare låg hos Parlynch. Det jag nämnde luffare, det var ju också luffare som gick och hälsade på. Då fick de ju ligga någonstans. Men ibland kunde det vara att sängplats ordnades i ladugård och i en sån där luffarkorg. För det var ju varmt hos korna. Ja. Här var vi med ett föräldrahem. Ja. Det var ju ingen skog här då. Nej. Och då var det så att det kom en luffare och hälsade på. Och så ville han ha mat. Ja, det fick han ju. Mm. Men då han ville lägga över, det hade ju fullt. Det var ju fullt alla. Då sa mamma, det kan du inte få. Och då blev han ju arg och sa så här. Sen då var våran gård var ganska ny, för det där var före min tid också. Ja. Det var så. Sen när man sån här gård skulle bränna. Eran gård skulle bränna? Ja, att han synd om en sån här gård skulle brinna. Ja. Och då pappa kom hem och fick höra det där, nu höll han på att sätta kaffe i harsen. Han brukade ju dricka kaffe igen när han kom från skogen och arbetade. Han var ju skogsarbetare. Mm. Och vart for luffaren? Ja. Ja, han är där i Walters, han for att Walters. Ja. Då for han direkt dit. Mm. Och så sa han när han kom in i Walters, då var ju brodern där, och så var det ju kanske de andra broderna att komma dit då. Ja. Han far var Hotelsen, han mannen. Men inte far, jag menar Hotelsen var luffar. Jo, han far var Hotelsen. Så, och han sa sömnen en sån här gård skulle bränna. Och då var det, ja, så då for han ut från Walters där. Och så ner hela vägen där. Och så hade han 3 Johanssons söner efter. Ja. Jag kände dem efter och han sprang för Risbäckslia. Ja. Och jag sa sen när Då blev han rädd. inte kommit till Risbäck till byn mer. Nej. Ja. Jag tycker det var liksom annars. Ja, din far var säkert stark efter allt skogsarbetet. Ja. Ja. Och här då, det visar jag att kvinnan fick inte vara slö och lat. Skulle de träffas, då hade de med sig ull som de kardade. Ja. Det är ju ganska knepigt.
Det är ju min mor som lever uppe i pojkrummet. Det där blir kallat pojkrummet. Och så ser man en del av byn genom fönstret. Ja. Det är den här stocken. Är det älgen eller vilket djur är det? I Risbäck och i hela Arnösjö levde man mest på mindre jordbruk och skogsbruk. Här på tavlan visas en skogsarbetare som håller på att barka timmerstocken. Han håller i en barkspade. Sen så är det ju en timmerkörare här som kör timret iväg till ån. Och det här timret ska flottas iväg sen på senvåren. Då flottar man timret som följer med ån och sen med Moälven och ner till Hapsta. Och där sorteras timret.
skogar och myrmarker runt Annensjö är vinterkvarter för samerna och deras renar än till idag. Att hålla farliga rovdjur som lo, varg och björn borta från renhjorden var och är ett ständigt problem för renskötaren. Förr i tiden dödades björnen med spjut, ofta i idet. Det här hände någon gång på senare delen av 1800-talet. En same, Nils Persson, vandrade på stigar mellan Rövattnet och Risbäck. Han skulle besöka någon där. Men när han kom på skogen där överraskades han av att en björn uppenbarade sig. Hur skulle han klara sig? Han la sig på marken och låtsas spela död. Och björnen snirklade och gick runt omkring samen Nils Persson. Och han hade lagt sig med ryggen mot marken. Och när björnen kom fram till huvudet gjorde han någonting som inte var så bra. Han bet av näsan på Nils Persson. Och sen for han. Och Nils Persson hade sinnesnärvaro att var kvar tills han såg att björnen hade försvunnit. Och då klev han upp och blodet rann ur näsan. Och då visade det sig att han hade bara 2 hål där han hade näsa förut. Men han fick leva så. Det var före kirurgerna hade kunnat göra någonting. Och det berättas att barn, särskilt barn, brukade titta på honom. Och han gick i kyrkan och visade sig. Och alla tittade ju på Nils Persson. Ja, det var förskräckligt för honom. Men han gjorde det bra som inte tvekade att visa sig. Det var bra tycker jag. Och, ja.
Ja, det här är bjudningsstans Otta Maskin. Maskin, det är ett speciellt ord i Arnösjö för loge. Här ser ni de dansande paren och den öppna maskindörren ute mot gården. Då var det en brygga som den var uppbyggd på och då hette ju det maskinbrygga. Vimse spinner, vimse smäller. Det var ju inte det jag skulle spela, men alltså det här var... Den här flickan, det kan vara, hon kan betrakta det dansande. Hon kan också vara ledsen för hon inte får dansa. Där sitter hon och beundrar. Det kanske är någon som dansar med hennes fästman, vem vet. Eller hennes fästman, det är kanske spelmannen, dragspelaren. Det får betraktarna avgöra. Man ser ju hur spelmannen sneglar mot andra fruntimmer som dansar förbi. Och det verkar ganska hett mellan de olika dansparen här. Jag har tänkt mig att det är en tango de dansar. Ja, hej, hej. Nu kommer de alla. Fäbod, vad var en fäbod? Jo, man drog dit med från hembyn som då nu i Risbäcks fall låg 4-5 kilometer ifrån byn. Då får man med sina får och getter och det var mycket getter på den tiden på 1500-talet. Och de mjölkade getter och det var bra näring. Sen var det korna också. Och då heter det att när de for med allting, då heter det att man buffer. Man buffer. Och då for man efter en särskild väg då till fäbodarna. Och det gick ju bra. Ibland kunde man hade hästar med som man hade förnödenheter som man behövde när man var i fäboden. Och man behövde ju grytor och man behövde ju mat med sig. Och för fäbodsjäntorna som skulle bo där och sköta om djuren, de skulle ju också ha föda. Sen fick de ju
föda genom att mjölka korna och getrarna. Men 1870 då flyttades de till stugorna till nuvarande plats i Bojärla. Och det var 5 stugor då. Men så brann det år jag föddes, brann en stuga upp 1937. Och då blev jag bara 4 stugor där. Man kan ju undra, jag vet att det har sagts mig att vara i fäbodar, det var som en slags semester med jobb. De var fria. Jag tror att en del frierier skedde då, på den tiden, just vid fäbodarna. De var mycket friare där. Och det var sommar och det var höst och det var försommar. Det var olika fjäll, hette det. De drog hemåt och hjälpte till med slottarna. Sen for de tillbaka till fäbodarna och hade ett nytt fjäll. Det var olika hur många fjäll de hade. Alla hade väl inte så många fjäll, men det kunde vara 3. Rent av 4 på senhösten, men det var mer ovanligt. Och att jag vet liksom, det beror på att Erik Jonsson, bygdeforskaren från Risbäck, han har berättat och skrivit ner en del. Så jag har fått veta lite mer. Annars, min syster Rut, hon var 18 år äldre än jag. Hon var sista fäbodpigan och hon var där 1933. Där under ser ni en flicka och några kor, det är jag. Ja, det har jag aldrig varit med om att möta några vittra. Men vad såg korna som jag inte såg? Det var en fin afton, jag gick emot korna. Jag brukade göra det när jag var 16-17 år. Gick där på skuggen emot dem när jag hörde skällorna. Så stannade jag till av någon anledning vid gläntan där. Och då ser jag att Gullres ledarkon plötsligt, hon viker av ifrån stigen, går då en halvcirkel liksom emot mig där jag stod på andra kanten. Och korna, de andra följde efter och jag stirrade för att se. Oj, vad såg hon? Är det någon efter stigen? Nej, ingenting syntes. Är det någonting bredvid stigen? Nej, ingenting kunde jag se. Men då Gullres och de andra kom till mig, då började de springa då för att komma till sommarlågan. Och jag hade inget annat att göra än springa efter dem. Men vad de såg, det vet jag inte. Jag tror att nämligen att djur kan ibland se det människor inte kan se. Här är surkorn vid Skattkinnen. Och korna blev sur. De blev kvar på skogen för de åt soppen då det blev på här sidan. Då iddes de inte gå hem. Utan då stannade de kvar, det låg borta. Mannens uppgift var att gå och leta kor. Inte iddes de gå hem, det var en mil ända till mer än en mil till sommardagen. En man i Risbäck som ser en rad vita kor. Och det är Hjärtemyra. Han blev så till så hade han där och ska buffa till fäbodar nu, tyckte han. Men då korna hade gått förbi myren där. Då tittade han så efter spår i myren. Det var ju fuktigt och blött. Men vad? Inte ett fett efter korna. Då var vi ju vittra.
en annan vitterhistoria från fäbodarna. Och det är ju vid Gamborgården. Det var en fäbodjänta, hon hette Kerstin Jonsdotter. Hon var född 1770. Och det där var år 1786. Och hon är inne, vaknar en morgon och så har en pinglande källor. Ja, hon tänker, ja nu håller ju på Näsbönen buffer in till Sydberget. Så hon gick ut på bron. Vad får hon då se? En lång rad vita kor och så vittra. Oj då. Det berättas så. Efter det här så flyttade de i fäbodarna omkring 1790. Oftast var det att vittra hade varit i farten och då var de tvungna att flytta. Gubbarna var ju, bönderna var ju lite vidskepliga och tänkte inte kan vi ha kon där vittra kan om Jacke kon borde. Och de kan ju tydligen ta någon. Nej, så det går inte för sig. Vi måste flytta. I mitten kan vi se följa vittra. Jo, det var så att Fambyn hade en fäbod vid Fambomyra på Risbäcksskogen faktiskt. Och där blev en fäbodjänta. Hon kom ju naturligtvis från Fambyn då. En som var där ensam. Hon blev överfallen av vittra. Och då vi ska klä dig till brud åt vitteprinsen. Men hon satt där still av skräck och blev klädd i siden och pärlor och diamanter. Och så hörde hon steg ute. Så ropade hon, far kommer! Och vips försvann vittra. Annars var det ju hårt arbete som gällde. Ja, nöjena var dansa, spela och så fanns ju det där med när de samlades till missionsmöte varje sommar. Yeah.
Det här är mästaren i Arnösjö. Han var just i Järberget och Storsjö mellan åren 1914 och 1932. Han samlade en del människor runt omkring sig. Mest kvinnor, några män. Han kom att bli första sidesstaff i tidningarna år 1928 i oktober. Då skrev de om honom varje dag. Och han blev kallad för Sveriges Rasputin. De trodde att han var någon sorts kvinnoförförare, som munken Rasputin. Men det var han egentligen inte, utan han förkunnade sin tro utifrån Bergspredikan och Leo Tolstojs skrifter, fredstankar. Det var hans budskap. Men det väckte väldigt stor uppmärksamhet just att han vandrade omkring och hade kvinnorna med sig. Och här, på den här tavlan här, där har han blivit tvättad fötterna på. Och det sades att kvinnorna torkade fötterna med sitt långa hår. Och ni kan ju se kanske hur förnöjsam han ser ut på tavlan här. Det är mästaren Erik Liss Andersson från Dalarna ursprungligen. Han slutade sitt liv i Värmland i Sunne socken 1945. Den här är ju målad så där kargt. Det är ingen vacker tavla. Det är inte därför jag målar den. Den ska lysa till fattigdom. Det här är fattigdom i sin bemärkelse. Jag kan ju berätta den. Det var en båtsman i Risbäck som heter Ryding. Han hade hemskt dåligt ställt. Han bodde i ett hus alldeles utanför Åkerhagen. Och så var det en Tarsberg från Hemsjö. Och han hette Pej Larsson. Och han hade familj. Men han var fruktansvärt fattig. Så var det en bonde i Risbäck vars häst hade självdött. Och han hade grävt ner den i en myr i närheten av byn. Det var väl av ålder hästen hade dött, vad jag förstår. Och de här fick höra tal om det. Smög sig efter 3 dagar i skymningen till den där myren. Grävde upp hästen. Här håller de på att gräva upp hästen. Men då de skulle dela på hästen så säger Pej Larsson så här. Ja, men jag som har kärlingar och barna, då borde jag få mer kött. Nej, sa Ryding. Harta var och därmed jämnt. Hälften var och därmed jämnt. Och så blev det, och inte blev de några sjuka heller. Jag tror att myren hade en konserverande effekt. Ja, det här är från en by i Arnösjö. Det är en gammal kvinna som hade mycket fattigt.
och dåligt ställt. Hennes barn hade lika dåligt ställt och kunde inte hjälpa henne. Så det fanns bara en enda sak att göra. Och det var att hon skulle på fattigstugan i Vreben. Då var det en granne som förbarmade sig över henne med häst och vagn. En vanlig lastvagn. Och en annan granne som kom med en pläd under henne som hon fick ligga på. Och en fäll ovanpå. Och för kanske en hösäck till kudde. Och så kunde färden börja 4-5 mil till fattigstugan, skakande fram på dåliga vägar. Det var den sista färden för henne. Hon vistades sen ett tag på fattigstugan innan hon dog. Ja, det är en jonkorg. Det var dåtidens fattigvård och fattiga gamla människor som kanske inte hade egna anhöriga som kunde ta hand om dem. Då fick de bo i en sån här korg. De låg där hela tiden, de som inte kunde göra någonting annat. Och då fick folk hjälpas åt så gott de kunde att ta hand om dem. Och då kanske de fick ligga i lagorn, fick lite gröt. Så fick de flytta efter någon vecka till något annat ställe. Så försökte man ta hand om dem med det man hade. Finns det berättelser? Var det flera? Hände det ofta? Ja. Jo då. Om man är gammal och inte kan arbeta själv, då man har inte så mycket att ge. Ens värde sjunker som väldigt, väldigt mycket. Vad kan man bidra med? Och då är det ju de andra människorna som tänker att man har ett värde som människa ändå. Och man vill försöka göra någonting. Vad har vi kvar? Vad kan vi ge till den här människan som inte kan ta hand om sig själv? Fast man kanske själv hade 12 barn eller ännu fler ta hand om och försöka, kanske de kan vara här några dagar. Ja. Det var lite så man fick göra det. Det här är Jonke Sara från Risbäck som for till Kanada. Hon vinkade av sin blivande make när hon var 5 år. För då for han till Kanada och först Amerika och jobbade 4 år innan han for till Kanada och ordnade ett ställe där som han så småningom kunde förvärva jorden gratis. Genom att sätta ett hus och odla upp jord. Då kom han tillbaka och skaffade sig sin fästmö, Sara. Här är Sara och hennes fästman Per Nylander. Och hon heter ju Sara Jonsdotter, en kusin till min mor. Men här har Saras svärfar har gjort en träkista där hon förvarade sina grejer. Och Saras mor hade packat en korg med mat i. Och så sen hade hon sytt 2 fina kuddar åt henne. Men de fick inte plats där. Så under hela färden till Kanada hade hon med sig kuddarna på hästskjutsarna och med tåget och med båten. Hennes äventyr i Kanada var väldigt stort.
Hon var väldigt duktig kvinna, både Per och hon. Tyvärr lyckades Per och han blev påkörd av en smitare. Men efter 4 år gifte hon om sig med en ny jordbrukare och flyttade till hans hem, och pojkarna övertog deras hem. Och så här har vi då tjäder och här ska jag slipa bort och ta ner. Och så har man att det går så här, eller? Det är som att titta in i ett fönster här, men man... Ja, det är möjligt. Jag tänker, det blir liksom, det kan bli så här av ett fönster, här nästan innan vi tittar in genom dagerstön. Jag har inget strö så.